Har du några besvär, Sara? Nej, men jag har haft oskyddat sex, så att jag tänkte att... Anja, Karin! Vi har en singeltjej här som har haft sex utan kondom! Det är mycket man ska akta sig för i sexlivet. Men ungdomarna tar inte till sig det om man inte talar på kidsens språk. Du gillar musik, va? Du ska inte tro att kärlek räcker och låser bara njutning, för det kommer alltid komma fram en konsekvens. Förlåtlös är besiven kondylom och HPV, om vi går plats med det kön är ändå värre än mens. Någon sa håll musen ren, för det är så viktigt med intimhygien. Tvål kan paja ditt pH-värde och du fläktar dåligt med trånga kläder. Det är det här med relationer, ja nu snackar vi banan och meloner. Det börjar med ett hej, slutar med nej i dina privata regioner. Du tycker att busa är ball, men vänta till det gräs fysikal, sensual, sexual. Nej usch, du kan få AIDS i värsta fan. Är du flörtig? Men vad händer när dansen blir dirty? Jag frågar bara en sak. Vill du dö i förtid? Nej. Så sluta hålla på. Kondomen måste stanna på. Risken med att ta kontakt med annan kön kan leda till att du får ett barn du inte vill. Är du redo att skaffa barn, köpa blöjor för ditt barnbidrag? Så minns nu vad min sagt. Undvik fysisk närkontakt. Det var några råd till en vilsen singeltjej. Ja. Då fortsätter vi.